men det är bara samma igen, det är nej, men jag får... Då ser man så här härligt klyschig ut. Men jag kan ta något annat. Mm. Men musikal kanske inte. Men ska du, om du ska filma så kanske jag ska ta något som opera eller? Mm. Du bara, mm. Du vill bara att jag ska köra något. Men ta det. Men vi tar den här igen då. Fantastiskt.